Det var en gång en man som hette Pilske Per. Sedan länge har han gått och burit på en hemlighet. Han trodde aldrig han skulle kunna berätta om den för någon annan, tills förra året då Sverige fick sin första lesbiska biskop. Då slog det honom att samhället kanske för en gångs skull kunde acceptera honom som han är och låta honom gå på stan med sin älskade. Han har känt henne ända sedan hon var en liten kalv. När Per var 20 år gammal fick kvigan Emma en kull ungar. Nu är han 30 och har haft en sexuell relation med henne sedan 3 år tillbaks. Pilske Per tog alltid för givet att den dagen aldrig skulle komma då han kunde visa sig offentligt med Pia. Nu drömmer han däremot om ett storslaget giftermål med sin kära kossa. Han tänkte ta emot en massa gäster på sin bondgård och låta alla få ta del av det lyckliga äktenskapet. Fast än är det inte möjligt förstås. Det finns hemska människor där ute som fortfarande idag tycker att han är sjuk. Pilske Per ska dock inte låta dem stoppa honom. Han ska själv vandra upp till Sveriges riksdag och överlämna en motion han skrivit. När han fått äktenskap med nötkreatur lagra ska han se till att ingen påstår att dessa äktenskap är mindre naturliga än de mellan man och kvinna. När han är klar med det ska han se till att alla barn i skolan får lära sig allt om sexualitet mellan människa och kossa så att han inte behöver möta någon som tycker det är onormalt. Pilske Per vet att minst 5% av befolkningen hellre vill leva i parrelation med nötkreatur än med en annan människa. Som en viss politiker en gång sa, det är inte onaturligt, det är bara mindre vanligt. Pilske Per drömmer om ett Sverige där alla accepteras som de är, vare sig deras kärlek är till det motsatta könet, det egna, barn, kossor, hästar, björnar eller något annat däggdjur. När han är klar så kommer alla hans kompisar, också de, kunna gifta sig med sina kära. Grävlingsarne, Micke med märren, Rävmagnus, Berra med kultingen och Elefantpelle. I 2000-talets Sverige har vi alla en plats.